Louvo, brilhes com meu Allah. Subhanahu wa ta'ala. نسبحه ونحمده ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا هو ونشهد أن محمدا رسول الله. في بيتنا التفسير قدوم يتم الله علينا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم عن سلم البروفيت. إدوغ إير دي مسلمين إفتر أتيا أبمانا ميخل وإير أتفرقت الله سبحانه وتعالى وبارا فلما بليا بلتة أتفي إدوغ إيدن هاي بلاتسن den här moskén som jag kallar för kärleksboet. Kärlek till vem? Kärlek till Allah subhanahu wa ta'ala. Kärleken till Islam. Kärleken till Allah. Vi har samlat under den här hösten. Mörka hösten kan man säga. November, oktober vi är. Och Muharram. Ute. Molnigt. Kanske tunga tider. Som kan underlättas genom att man tänker på Allah hela tiden. Och titta i Allahs stora verk, stora bok som är universum. Titta på de där fina träden med deras blad eller de deras lövfärgen. Som har skiftat nu från grön till röd och gult. Och säga subhanallah, lovprisar Allah subhanahu wa ta'ala. Som gör att det här träden klär sig på olika kläder. Samtidigt. Går vi in i det Allahs bok, Koranen. Koranen, den bok som vi lever med dag och natt. Som är vår liv. Vi firar den. Och därför som ni ser idag. Ser ni de här fina tavlorna som Dr. Imad har gjort. Han vill uttrycka sin kärlek till Koran. Till Koranverser. Sin kärlek. Till arabiska och till arabiska bokstaven, den böjliga bokstaven och till de fina färgerna. Han vill att vi ska få en blick och komma ihåg hela tiden de här fina ahruf nuraniya, de här enstaka bokstäver som kommer i början av vissa verser, vissa suror. Dr. Imad. En av dem som älskar Koranen. Och som lever med Koranen. Och det är inte konstigt. För så skulle det vara. Den här boken som uppenbarades till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och som har Allah subhanahu wa ta'ala bevarat under så många år. Genom att människorna har älskat Koran. Och har kunnat Koran utan till. Det finns ingen annan bok i världen som man läser. Och tränar och studerar så att man kan det med varenda bokstav. Det finns ingen annan bok. Att så många människor, miljoner. Det finns miljoner som kan Koranen utan till. Och det fortsätter från profeten sallallahu alaihi wasallam. Profeten sallallahu alaihi wasallam fick lära sig Koran via Jibril alaihi wasallam. Och sedan dess har muslimerna tränat och tagit Koran mun till mun. Först från profeten sallallahu alaihi wasallams mun till de sahaba. Profeten sallallahu alaihi wasallam under den tiden han beordrade några av dem som kunde skriva att skriva de verserna. Bland annat al-khulafa al-rashidin Abu Bakr och Umar och Ali och Uthman och Zayd ibn Thabit och Muawiya ibn Sufyan och gairihim. Kanu yaktubun. Och kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indama tenzel alihi de skrev, och profeten sallallahu alaihi wasallam brukade säga till dem, den här versen har en plats i den där suran efter den andra versen, eller de andra versen. Han visar dem vad de ska vara. När profeten sallallahu alaihi wasallam dog, och det var krig, och många av dem som kunde Koranen dog under kriget, alltså blev martyrer. Så Abu Bakr blev lite orolig, så han kallade Zayd ibn Thabit, för Umar kom till honom och sa, Abu Bakr var khalifa. Han var ledare. Så han sa, Omar sa till Abu Bakr, vi måste göra någonting och beskydda Koranen. Även om många kan, men vi vet inte vad som kommer att hända. Så Zayd ibn Thabit fick då leda projektet att samla Koranen. Och Zayd ibn Thabit var en kunnig. Alla hade förtroende till honom.
Så han samlade alla skrifter som fanns då och skrev bara ett exempel och lämnade den hos Abu Bakr. Efter Abu Bakr kom den till Umar, efter Umar kom den till Hafsa. Radiyallahu anhu. När Uthman, den tredje khalifa, muslimerna expanderade i hela världen och de som kunde Koranen reste med arméer till olika ställen. De lärde Koranen olika, ni vet Koran kom på 7 sätt. Små skillnader mellan varandra, 7 bokstäver kan man kalla det. Så Uthman då skrev, hämtade den där originalet som var hos Hafsa och bad en grupp att skriva flera exemplar. Det sägs att det var 5 exemplar, andra säger att det är 7 exemplar och skickade dem då till olika ställen. Och med varenda av dem skickade en sahabi som skulle lära dem de andra sättet att läsa Koran enligt den här som man läser. Alltså det är olika skrivstil också. Mellan att vara madani eller makki eller shami eller kufi och basri. De här 5 stycken. Men det viktigaste som vi sa är att Koranen fortsätter vara det liv som vi har. Vi kan inte leva utan Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger, jag har skickat Koranen till er som en hel till er, som en roh med amrina. Det är precis som Dr. Imad beskriver det, att Koranen, det är den som ger, det är en näring som jag tar. Jag kan inte leva utan den näring. Och det borde vi allihopa vara. Den av er som inte öppnar Koranen varje dag borde tänka om och välja till sig en del av Koranen som man läser varje kväll. Varje muslim måste läsa en del av Koranen minst varje kväll innan man går och lägger sig. Om man missar den då ska man läsa den mellan fajr och soluppgång. Som sagt, vi älskar Koranen. Vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala som skickade Koranen till oss som vägledning. Vi ska fira Koranen. Vi ska göra allt vi kan för att våra barn också ska känna den där. Om de inte kan arabiska, hur ska de uppskatta den här fina, de här fina skatterna som finns i den här fantastiska boken. Så vi ber Allah subhanahu wa ta'ala göra oss allihopa av dem som läser Koranen och som ler de andra Koranen. Idag, som sagt, efter det här kommer vi att öppna Dr. Imad utställning. Och det är hans 17:e utställning som handlar om framförallt om det arabiska verser i Koranen. Och efter det kommer vi att gå igenom lite de här tavlorna tillsammans med honom. Och han kommer berätta lite grann. Och är det någon av er som de här tavlorna, Dr. Imad tänker inte på pengar. Det gör han inte. För när han skrev den tredje Koranen, han blev erbjuden hur mycket pengar han vill. De sa till honom, du får hur mycket pengar du vill, men ge oss den. Han sa nej, det här är inte på pengarna skulle jag gjort. Det här har jag gjort för jag ska ge till min son. Han har 3 barn, 2 döttrar och en son. Han har skrivit 3 Koran till dem i sin egen. Varje Koran tog 1 år för att han sa nej, de här är dina barn, de är inte till salu. Men ändå, de här fina tavlorna, det är inte bara för att han ska ha dem hemma. Vi också kan ha sina för att vi hela tiden ser dem framför oss. När vi ser Allah, då tänker vi på Allah subhanahu wa ta'ala. Och Dr. Imad, som jag sa till er, han tänker inte pengar, så han har gjort låga priser bara för att han vill att vi ska dela med honom den njutning. Och en del ändå av dela pengarna kommer att gå till moskén, till vår moské. Och då vi pratar om moskén, när vi ser att vår moské blir, muslimerna blir större och större, vi letar efter mark. Och vi letar, vi vill ha något större. Så inshallah, vårt projekt pågår.
Och vi behöver er hjälp. Med all hjälp, inte bara pengar. Pengar också. Men också att ni hjälper oss att tänka, hur ska vi göra för framtiden, för vår moské i framtiden. Jag vet att många bröder brinner för att vi ska ha en större lokal och en finare lokal. Så inshallah, ya ikhwati, ba'da as-salah, sawfa nurah, yani yatakallam qalilan ma'a ad-doktor Ima, sawfa yashrah, naftah lahu ma'radahu as-17 hadha, al-harf al-arabi, ayat al-harf al-nuraniya, fayashrah lana qalilan. ربما أيضا نستغل وجود الأخ محمد العزاوي المنشد المشهور معنا، ربما يسمعنا قليلا من الأناشيد. ثم هذه اللوحات الجميلة، الدكتور عماد لا يفكر بالمال ولا يفكر بالمال أبدا. هذه اللوحات قال لي أنا أريد للمسلمين أن يكون عندهم لوحات جميلة في بيوتهم حتى يذكروا الله سبحانه وتعالى ويتمتعوا بهذا الجمال، فوضع أسعارا خفيفة، ومع ذلك قال أنا سوف أقسم من هذه الأرباح تذهب إلى المسجد. نعم، فيعني إن شاء الله نتمتع ونذكر الله سبحانه وتعالى، وكما قلت لكم نحاول أن نخفف عن بعضنا البعض في هذا الزمان الصعب. اللهم يا رب العالمين اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من الذين شرفتهم بخدمة كتابك يا الله، اللهم اجعلنا من الذين تعلموا القرآن وعلموه، اللهم اجعلنا مع المهرة البررة المتقنين لكتابك، اللهم اجعلنا نتلو آياته ونتدبرها ونتعلمها أطراف النهار وآناء الليل يا أرحم الراحمين. اللهم فرج عن أمة الإسلام، اللهم فرج عن أمة الإسلام، اللهم فرج عن أمة الإسلام، اللهم أطفئ نار الحرب في سوريا والعراق واليمن وفي كل مكان، وفرج عن أهل مصر وأهل كل بلاد المسلمين وبورما يا الله وكل مكان يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين ارفع غضبك عنا يا الله. اللهم ردنا إلى ديننا واجعل رايتك عالية خفاقة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من مقيمي الصلاة وذرياتنا، ربنا وتقبل تقبل دعاء. اللهم باركنا في صحتنا، وباركنا في أسماعنا، وباركنا في أبصارنا، وباركنا في أزواجنا، وباركنا في ذرياتنا، وبارك لنا في قراءتنا لكتابك يا أرحم الراحمين. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.